Jag hörde ni pratade om att jag skulle göra en part 2 funny moments. Ja. Vem fan har sagt det förutom Martin? Alltså, Ville, Peter, Martin, Linus. Det skulle vara ganska nice. Och vi klart en till. Jag får GSD-duk. Men va? Jag trodde inte den skulle dö där. Läste tanken. Och så spejtar du med. Jävligt. Mattias! Nej! Vad fan gör du? Alltså på riktigt. Va? Jag är galen på det här spelet! Fuck you! Så lite fuck off. Jag är faktiskt fuck off, Oscar. Jag har blivit klart. Sluta spåra. Jag kommer, chilla Linus. Ja, bra Mattias. Bra Mattias. Har ni eld eller? Fuck, skrattar du åt mig? Jag har skrattat åt Linus, inte du. Alltså, det är fucking inte kul. Mannen. Oh my god. Nej, alltså, var du unge? Tja, jag är psykiskt ostabil! Och jag ser ut som en tumme! Fattar du varför jag blir sur på den här stämmen nu? Originally, my parents... Ja, det är sjukt! Måste lära oss om politik och fucking leka med fotbollar och räkna matte! Jag ska bli elektriker! Do an argumentative speech instead. Jag vill förstå vad det betyder. Jag är så arg på den här fucking tonen! Det hade varit en lång snubbe, flintig snubbe, det hade varit en grej, men det är en kort fucking snubbe med fet arsle och svart hår, en lång midja. Speaking, and also, det går in i fucking yrkesgymnasie. Jag fattar inte, jag gick med bilden! Vi gick ett yrkesgymnasie för att vi inte ska behöva tänka. Ja, men vet du hur svårt? Nej, alltså, yrkesgymnasiet, de som går där, fucking lärarna, fan, det är den jävla mentorskvinnan. Yrkesgymnasiet är svårare än ett vanligt jävla gymnasie. Nej, det vet inte du, Loke, för du är ekonom! Jävlar vad jobbig Mattias är, holy shit. Fuck you, Nome! Holy shit! Gött! Det där jävla elektriker, asså. Fy fan. Du ser så jävla crap ut. Jag kommer i alla fall kunna reparera min lampa där, men såg inte du. Va? Men du är inte gick nog för det, asså. Tyvärr. Fuck you, jag kom! Vad fan står du? Jag brinner när du byter lampa. Nej, men du är en sån där norrlänning som... Nej, du kommer bara ringa någon random polack och jag byter den här lampan. Det är det du kommer göra i framtiden. Kommer sitta där i jävla bihål och spela League när du är 45. Om du någonsin ringer till alla elektriker och jag kommer hit, kommer jag hassla dig.
Nej, kolla det, jag kom. Okej, du är så jävla kuk, alltså. Vänta, vänta, vänta. Typ. Mattias! Ut! Oj, oh, jävlar! Jag går ut och smärker ett sekund. Jag tror det här är döden av bossen. Jag är inne på någon spansk marknad, din sjukhjul. Va? Kan du livestream? Mattias, det är på grund av dig som jag är dykt just nu. Jag livestreamar i sjukhjul. Varför är du... Ja, det är för... Vi tar. Du har ult. Du har ult. Jag är inne på min livestreamer. Livestreamer, Love. Nej, jag streamar när jag scoutar. Ja, jag inte säga. Men så kommer han! Alltså, vad... Vad är det för... Alltså, den här var... Direct! Jag tror att jag ska... Mitt munspel så att den har massa scratch marks. Kan du spela lite med din munspel bara? Ni nu. I don't like. Jag kommer hoppa från en fucking klippa med huvudet först. Но у меня юз, брат. Да мне похуй, ты должен его убивать, блядь. Что ты орёшь, блядь, ненормально. My brain is small. Alltså, jag tänker på det. Alltså, jag tänker på det. Big.
What the fuck? Yo, what's up y'all? I hope you enjoyed this video, and if you did, leave a comment and a like. If you're feeling the vibes from this channel, hit the subscribe button. Thanks for watching, it's your boy LaWitchy, peace.